Hej och välkomna till en ny video på min kanal, och idag kör vi Paintball, som är ett feature game på Cubecraft. Det finns olika votes här, så nu blir det shotgun och capture the flag. Så det gäller att capture det andra lagets flagga. Den här grabben typ kan dö, så vore det nice. Tack. Ska vi akta så att han inte kan nog göra så här på honom. Nej. Så, dö. Tack. Nej. Nu då. Nej. Alltså de här paintballskotten är så konstiga. Ja, du har spawn protection, ja. Hej då. Okej, jag är låg, men vi kanske kan ta deras flagga ändå. Jag vet inte. Min teammate dog. Okej. Okay. Lägger en granat där i alla fall. Vet inte om den hjälpte någonting. Ta flaggan nu då. Du är också jättelåg, men kanske kan skydda dig här. Oj då. Inte bra, inte bra. Nej. Han fick båda. Ja, de här gamesen brukar gå ganska fort. Även om det är 3 captures man måste göra. Och nu har vi machine gun, så nu kan man bara spraya sönder dem och så här. Det är jätte-OP. Dö. Tack. Nej, det var en till. Jag gillar inte riktigt att man tar knockback i det här och snöbollarna. Det är inte så trevligt faktiskt. Jag sprängde honom i små bitar. Okej, egg sniper. Pop. Aj. Skadar så otroligt mycket. Och headshot. Just att man kan headshotta folk också. Och då liksom klonkar det till sådär. Det är inte bra. De kommer ju aldrig ta slut det här. Det är typ heller inte någon timing eller liksom någon tid som går. Så det kan liksom inte bli oavgjort eller något. Jag tänker försöka skydda min teammate här. Det gick inte så bra. Och han har machine gun, men det är lugnt. Fint där. Ta en granat. Försöka skydda min teammate här. Han gick inte där. Han valde att gå ovan vägen. Och jag dog. Ja. Yeah. Okej. Mm-hmm. Vad gör du där uppe? Där. Hoppas inte det är någon som försvarar. Ja, klart det är. Där. Oj, jag kom inte upp där. Klara hoppet och allting. Okej. Lägger granaten. Nej, man kunde inte komma igenom där. Okej, det är lugnt. Var kom du ifrån? Men vi försöker igen. Och de tog våran flagga. Okej, det är lugnt. Men egg sniper är ju sämst. Min teamet har honom. Hoppas inte de capturear nu. Verkar som att den är säker, ja. Mycket bra. Fint där. Ett halvt HP kvar på dig. Eller 1,5. Alltså det är så dåligt. Det finns ingen timer på det här. Det här kan hålla på i all evighet. Vi alla måste typ gå tillsammans om vi ska lyckas med det här. Alltså hej! Alltså hitboxen på de här snöbollarna är så konstiga. Nej du tänker, ska jag inte ta vår sån? Och där kommer det inte över. Det staketet där mässar upp en ganska ofta. Kan inte komma över. Bop. Vad händer? Men vi har flaggan. Nu gäller det att springa. Nu gäller det att springa. Fast vi kan få den här. Det spelar ändå ingen roll. Vi måste ändå ha 2 till. Nej, det finns overtime. Okej. Jag har aldrig bara sett någon mätare. En annan map. Och det är shotgun. Och det är återigen capture flag. Jag tänker gå upp här och försöka få den där power-upen som spånar där. Och akta mig från att dö också. På vägen. Dö. Tack. Attans, han fick power-upen. Okej.
Timmy bara spammar snöbollar. Tänker bara strunta i den där grabben. Så tänker jag bara göra sådär och så tänker jag ta den. Bra. Okej, nu springer vi. Jag tror att det här är en enkel capture där. Mycket bra, mycket bra. Boom, jag sprängde Steven lite. Här sitter någon. Död. En granat och någon tog blå flagga. Fast någon tog våran flagga. Nej, det gjorde inget. Den där granaten var riktigt bra. Nej, jag tror jag fick honom med den där. Så. Lägger granaten där. Nej, jag trodde han skulle svänga. Okej. Okay. Här har vi en kvar. Oh, hej, okej, okay, död. What? Jag tänker försöka få den här sista capture. Shotgun är så konstig. Okej. Okay. Där har vi den. Jag gillar att ni dödar den där först. Man kastar också granater på F. Det är bra att veta. Det här är en vinst. Jajamensan. Okej, okay, så nu är det deathmatch istället. Det är alltså försten till 30 kills. Jag vet förresten inte riktigt vad jag tycker om det här gamemodet. Men ni kan gärna låta mig veta vad ni tycker om det. Kanske jag ska spela mer av det. Ja just det, det är kills. Det är ingen flagga man behöver fokusera på. Så man kan döda, tack. Aj. Det var typ 3 pers. Jag blev 3 vänad. Men jag fick 2 kills. Och vi leder med 5 kills över dem. Det är bra. Oh, jag träffade där. What? Oh, hej. Dö. Du är lite laggig, du. Oh, okej. Okay. Alltså, machine gun är så OP. Oh, jag dog av det där tiden. Hur är inte träff? Okej. Okay. Dö. Bra. Granat. Försöker ta skydd här lite grann. Och heala upp lite även om det går i slow motion. Kan sätta sig där? Nej, okej. Okay. Jag var inte tillräckligt bra på parkour för det. Där. Så, bra. 3 kills till bara. Där har vi en. Boom. Jajamän, jag fick granatkillen också. Nice. Okej, så tack så mycket för att kolla på det här. Glöm inte att lämna like och prenumerera. Så ses vi i en annan video. Ha det bra så länge. Hej då.